i grannarnas förråd förut. Jag minns att det var rött och det såg inte särskilt använt ut. Vi stack med några öglor in på våran sida nätet och man kunde hänga galja och en kasse gamla böcker på. Men allting har sin tid och en dag var det röda fött försvunnet. Grannarna bredvid kom i Åketorp och sålde allt och sen den dagen var en och annan en liten runder broar om ni. Hampus började spöka och jag ser det överallt. Men det är Johansson. Det var Johansson och Boskovic som köpte Hampels spö. Ska vi ta ett kort eller var det kort med? Vi har fiskat på min nakna bak av Hampels spö som hämnas för belastningen med hängarna. Oj, det var en jag ångrar mig så vansinnigt och nu har det blivit en hel. High five! Att jobba över varje dag och lägga alla pengarna på Hampels spö som läggs i mitt förråd med bonden mot. Jag felar till mitt bok och jag måste göra bok. Men vem är Johansson? Ja, vem är Johansson? Johansson var sälten, men han gjorde aldrig mål. Det gick troll i bollen varje gång han. Ljus och är ångest så fin. Och jag slutade i sängen mina känslor.